Jag har talat idag i min föreläsning om den svenska modellens framtid och eventuella hot mot dess fortsättning helt enkelt. Och i mitt perspektiv så är det väl framförallt två huvudfrågor som jag vill lyfta fram idag. Det ena gäller fackens minskade medlemsantal, det vill säga egentligen en minskad maktställning åt de fackliga organisationerna. Och vad det får för betydelse egentligen. Man kan fundera på vad och det finns för lite diskuterat och forskat omkring vad det kan få för betydelse egentligen. Men det kan skapa mindre legitimitet åt facken och få mindre styrka att förhandla. Och vad leder det till för konsekvenser för svensk arbetsmarknad, lönebildning och så på sikt. Så det är den ena sidan. Den andra sidan handlar om vad som händer inom välfärdssystemen. Där vi i Sverige har haft en princip om att man ska ha hög ersättning om man blir sjuk eller arbetslös. Man ska kunna leva på ungefär samma nivå som tidigare. Men nu urholkas de här systemet. Och många och när ersättningsnivåerna sjunker, vad leder det här till för någonting då? Det behöver vi också diskutera och forska mer kring. Man kan tänka sig att det leder till en mindre legitimitet för de här systemen. Medelklassen i synnerhet flyr systemen. Skaffar mer av privata lösningar överlag och kanske också är mindre benägna på sikt att betala skatt för det gemensamma.